Jag heter Gustav, jag är 16 år gammal och jag är skådespelare. När jag började jobba med film då, så började jag som en statist. Och då kollade jag på, eller snarare fick se, när andra skådespelare jobbade. Och då tänkte jag bara, det där verkar jätteroligt. Och sen fick jag turen att börja som skådespelare. Och det är svinkul. Ett tips är att ställa dig framför spegeln, ta några djupa andetag, ta det lugnt och sedan lev dig in i rollen. Läs ditt manus noggrant så du kan din dialog. Jag har ju själv inte gått någon skådespelarskola eller teaterskola eller något sånt. Men jag själv som bara börjar med lite statist och sånt, nu är skådespelare och jag tycker det är svinkul. Så ni kan själva göra det själva, bara tro på er själva, ha lite tur och försök så kommer ni nå det. Det viktigaste, det är att ha kul.